Ayanapa, Cypern, Hammarby ska möta Sirius. Vad får vi se för startelva? Det är hopp för mål. Backlinjen från höger, Timisela, Theorin, Tisi och Obatan. Och sen på mitten spelar Erik ihop med Nahir. Höger spelar Renny, vänster Fredrik. Pablo spelar i tia-rollen och Haddad längst fram. Sen har vi ett byte i halvtid där Pablo går ut och Kennedy kommer in. Okej. Okay. Vilka kommer inte ens sitta på bänken med grund av skador och så? Alla sitter på bänken. Förutom Lars Hure då, som inte är i full träning. Marco som fick lättare hjärnskakning. Och sen har Johan Persson en liten känning som han står över. Sirius vann sin division 1 norra överlägset förra året. Hur mycket vet du om dem just nu? Nej, att de är ett stabilt lag liksom som har jobbat långsiktigt med en trupp. Inte så mycket förändringar. De har ju fått några nya spelare nu inför det här året. Med ett ganska fysiskt lag, väldigt djupledsinriktade. Jobbar väldigt hårt, så att jag förväntar mig en tempofylld match här i eftermiddag. Du kommer spela på faktiskt en liten arena med läktare och grejer här. Är den planen lika hård och gropig eller? Hård, jag tror att den är hårdare, men nu ska de vattna så att den håller sig lite mjukt i alla fall så länge den håller sig fuktig. Men den ska vara lite hårdare så att säga. Sen vet inte jag hur det kommer påverka spelet, men det är klart att det är lite trevligare att spela på en riktig arena eller vad man ska kalla det.